Hej, hej, välkomna till min kanal. Jag som är Largo Blis, ska vi spela lite golfit med Johan? Ja. Det är tredje banan. Nej. Jag kommer inte fram. Ohoho! Du missar. Nu är det ett nytt underlag också man ska lära sig. Hur hårt och mjukt och löst och spännande man ska slå. Ja. Det är ett hål där. Det är tre hål där. Jag kan berätta för dig, det är ett hål där uppe också. Aha! Du kommer upp hela vägen, du. Ja, kom i hålet! Jag gör sådär då. Jaha. Aha! Oj. Jag antar att det ska rakt. Är flaggan precis... Nej. Woppla. Nailed it. Jaha. Nej. Gjorde inte. Och jag vill bara poängtera att det här är första gången jag leder det här spelet. Bogey. Du leder, hur känns det? Ovanligt. Jaha. Hohoho. Fan långt du kom. Jaj! Det är spännande här, Johan. Det är väldigt spännande. Det är lite mörkt. Ja, det är det också. Jag ser man kan gammal lite. Vart hamnar jag? Det var inte ett alternativ, kan jag berätta för er. Drar inte upp gammal. Ska man alltså? Jag vet inte. Ska man ha hit? Hit skulle man. Nej, ett hål! Jag körde full fläskläpp, kan jag berätta för dig. Jag åkte utanför banan. Varför det? Jag vet inte hur man någonstans gör. Jag åkte ut för banan! Jag kommer åka in i hålet igen. Hej, Johan! Aj. Hej. Par! Det som du gjorde mål. Det gjorde jag. Okej, nu lyckades jag undvika hålet. Vi ser. Du har en lång och fin putt framför dig här. Ja. Jag tror på dig. Tror inte jag. Nej. Närmare. Ja. Men jag slår ju fan hårt! Vad är det som händer? 8 slag. 9. Det är normalt. Välkommen till min värld. Hej! Jag var utanför banan och in igen, kan jag säga. Nej, det är klart det var. Vi ser träställningen bakom där. Var klättrar du i den? Vart hamnar jag? Jag ser dig. Ja. Vart är hålet? Det är gömt. Ja, bakom allting. Och så rätt vinkel och så var det lite löst. Fy fan vad surt. Ja, sånt som händer i förvirringen. Ja. Fan, många slag är det nu? Hur ser du nu? 13 och 21. Vart ska vi? Jag vet inte. Där kanske? Där uppe! Kanske inte där. Jaha. Det är ett hål där. Ja. Upptäckte det. Det här var ju ett litet fjärrslag. Ja, det var så jag tänkte göra, men det är... Kan du stanna nu? Okej. Okay. Hej då. Vad gjorde du? Ja, tog åka. Nej! Så nära. Och jag är uppe. Jag är uppe. Åh. Double bogey. Mina nerver. Jag måste ju börja spela gudomligt nu. Jag vet vem som inte spelar gudomligt. Hej då. Nej. Mitt samma hål. Men då är lite bättre utgångsläge än jag har, va? Ja, men jag spelar som en gaffeltruck. Åh! Jag får ta inslag på dig nu. Ja. Jaj! Kan du stanna? Ja, men sådär ja!
Det är så. Åh, oh, vad tröst jag blir på livet. Åh! Ska in två slag. Tror väl ändå in tre slag. Gjorde jag? Ja, men jag slog, du slog på tre och jag slog på sex, så är det nästan alltid tre. Vart ska vi? Ja, men det var sju förut. Nu var det bara fem. Åh, vad nära! Fan, ska jag... man någonstans? Ja, men... där ska man! Nej! Jag slog lite för hårt för mig. Var du i en annan dimension? Ja. Ska man, det finns ju två banor ner där. Åh! Oh. Blir du glad av det där? Kanske. Jag slog lite löst, tror jag. Var? Åh, det är lugnt. Inte par. Mm. Ska man in i hålen? Jag tänkte att man åker in i hålen. Vad händer då? Ja. Vad fan? Sådär ja. Vart är jag någonstans? Du är i... Jag är inne i ett jävla hål. De här hålen är inte raka, kan jag berätta för dig. Där. Hej. Hej. Jag slog lite hårt. Bättre utgångsläge än vad du har, tänkte säga. Nej! Utgångsläget är det inget fel på. Kraftmätningen, så att säga. Vad fan? Jag leder fortfarande. Jaha, slog du bara fyra slag? Ja. Jaha. Säger jag någonting, kanske? Vart ska man, Johan? Jag vet inte, jag åkte ner. Ja! Alltså... Hålet åker runt på jävla bana där nere. Det kommer jag aldrig gå. Okej. Okay. Ja, men sådär, ja. Satte du den? Nej. Jag var inte så nära. Nej! Ja! Vad är det för jädra bana? Men vad fan? Det kommer jag aldrig gå, Johan. Ja, men vagnen åker i alla fall ifrån dig! Nej, dit! Boogie! Såklart. Ja. Ah. Vad nära? Det var Åh, vad skönt. Fan. Johan, det är så skönt. Jag känner viss frustration i luften. Det går inte att tajma så jävla väl när den åker emot den. Nej! Okej, det är farligt. Nej. Jag dör, Johan. Två slag på mig till. Ja. Oh. Jag hostar så det kittlar sig där, så hade... Ja! Fan. Elfte slaget, tack och lov. Nej, nu kör vi. Hej. Hej. Jag har med lite under dig. Där är den. Fan, jag är för dålig för det här, Johan. Jag slår för lös. Nej! Jag träffar en jävla vagn. Jag slår för löst, Johan! Vad många vagnar det är? Jag slog lite hårt. Löst och hårt? Okej. Okay. Nej! Jag... Yay! Par! Du satte du någonting? Ja. Förlåt! Jävlar! Ja, det var bättre än innan, kan jag säga. Då var jag... Alltså... Ja, någon annanstans, kan man säga. Nu då. Kan du stanna nu? Nej. Nej.
Åh gud. Kan du få 12 slag så jag tar in lite på dig. Tack. Nej. Men får jag 12 så får jag ju 14. Och det kommer jag få, Johan. Ja, om man slår ut så får man upp till 14. Jaha, okej. Okay. 2 slag på dig, kom igen nu. Ja, för det går så bra hittills. Åh, nej. Åh, nej. Ett slag på mig, är du beredd nu? Kolla den här nu. Ja, jävlar. Fy fan, du fick upp den så där högt i luften. Muskler. Nej! Nu är det spänning igen. Ja. Nu, det är nu man behöver lite känsla, va? Ja. Fan, vad snyggt. Jag lyckades inte. Åh, par! Det var den spänningen, det. Det är lugnt, Johan. Men jävla bogey. Helvete. 4 slag. Jag åker tillbaka då. Jag har ingen aning. Det är bra sagt. Inte dit kan jag berätta för dig. Jävlar vad jag flög. Okej. Okay. Tog du i för kung och fosterland? Ja. Vart ska nu man? Nu tog jag lite för segt. Ja, man ska flyga lite snett här. Ja. Inte det hålet! Inte det hålet! Inte det hålet! Jag missade det. Det är ett ondskefullt hål här, Johan. Ja! Jag kom inte upp! Kom upp! Hej! Välkommen. Hej, tack. Fuck! 8 slag. 6 slag. Blä! 6 efter. Ja, men det är... Oh, jävlar! Blev inte så illa ändå. Par! Par! Men nu sista banan, allt kan hända. Allt kan hända. Jag vet inte vart jag ska... Jag slog igenom hålet. Ja. Men jag vet inte vart jag ska längre. Nej, jag ser inte pinnen. Här kanske. Här är jag. Jag åkte ut. Det hålet ledde mig bara fel. Vänta, nu ska vi se här. Det är en labyrint, Johan! Jaha. Ett av hålen är rätt och leder ner. Ja. Och en del av hålen är... Jag tror det här. Åk inte ner i det hålet. Testa där borta. Jag vet inte vilka hål du har testat. Alla fel hål kan jag berätta för dig. Alltså, var det också fel? Ja. Jag tror att det här hålet i mitten här nere. Jag tror det är det här. Jag har fel. Jag var rätt. Jag tror det alltid är hålen på klossen. Ja. Wow! Nailed it! Nailed not it! Blup! Åh, ta slag! Och det var inte sista banan. Du, det var inte sista banan. Ska se, 6 slag. Fortfarande. Vart ska vi? Åker flaggan runt? Ja. Jag har dåliga minnen av det här. Kan den stanna? Okej. Okay. I wanna cast. Det var lite löst. Spel! Nej. Men hur löst slår jag, Johan? Jag slår för hårt. Men jag kommer inte... Jag är inte i närheten av att komma fram. För jag är dum på riktigt.
Sådär ja. Jag åkte till en annan dimension. Ja. Oh. Nej. Det lät som du satte den. Det gjorde jag inte. Nej, men ja. Oh. Jag har ingen chans att komma ikapp dig längre. Sjätte sjunde slaget. Nu måste jag sätta den och du får 14. Ja. Nailed it! Och så gör du det! Så gör du det! Din gamla kartoffel! Ja! Nej! Nej, jag slagg emellan! Va? Jag trodde du satt den. Hur lyckas jag med det? Jag vet inte. Jag hinner ett slag till. Nej. Jag hade slag. Så vinner du! Så vinner du! Med ett slag! Din gamla banan. Det finns ingen rättvisa. Det finns ingen rättvisa i det jävla spelet. Ja! Yeah. Tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm nu inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en tumme upp. Så ses vi i nästa video. Tack så mycket och hej då!